Hej och välkomna ska ni vara till homiletik avsnitt nummer 14. Idag sitter jag på ett tak i Kathmandu och spelar in det här och jag tycker att det har dubbla syften som jag snart kommer till. Nere i kommentatorsfältet kommer ni hitta länkar till 2 stycken företag som bedriver mission på ett väldigt intressant och fint sätt som vi på HV och många bland oss stöttar och jobbar nära tillsammans med. Så kika gärna på dem och prenumerera. För andra syfte som jag tycker är lite lustigt med att sitta just här idag är för att vi ska prata om tystnaden. Det här är en stad och ett land där larmet till synes aldrig slutar. Men det finns ändå plats för tystnaden, påstår jag. Vi pratar om homiletik och vi pratar om en kurs där vi ska lära oss att vittna och föra med oss vittnesbördet om Herren Jesus Kristus även verbalt. Och är det då rimligt att vi pratar om tystnaden? Ja, tystnaden har en viktig plats även här och vi ska försöka prata lite mer om det idag. Tystnaden utgör en väldigt viktig del av vår livsstil och vårt sätt att lyssna till Gud. Det är också en väldigt viktig del i våra förberedelser och vår återhämtning. För många av oss, bland annat här kanske, så är tystnaden en bristvara. Det kan bli stressigt och det kan bli lite nära och obehagligt för många av oss när det blir tyst lite för länge. Det är inte så konstigt därför att tystnaden är en väldigt stark kraft och ibland lite underskattad i våra samhällen som aldrig vilar. Det fanns en rimlighet i att ökenfäderna och eremiterna for ut till öknen för att där kunna koncentrera sig på sitt eget hjärtas relation och lyssna till Gud. Det var även ut i öknen och ut till ensamheten, tystnaden, som Herren Jesus drog sig undan när han skulle söka Fadern. Och det var även där som han blev frestad av djävulen, om ni känner till den historien. Jag tror att vi kan, och jag tror också att vi ska lära oss att leva med tystnaden. Då menar jag inte att vi ska vara overksamma eller ha tråkigt, men vi kommer att lära oss att behöva vara lyhörda. Och skälen till att vi ska lära oss och behöver lära oss leva med tystnaden är både kroppsliga, själsliga och andliga. För det första så har tystnaden med sig kroppsliga välsignelser. Hjärnan behöver vila och hjärnan vilar när den sover, men den behöver också vila i så kallat vaket tillstånd. Vi får intryck och vi får en massa påverkan och sensoriska stimulin utifrån och vi behöver ha tid på oss att sortera i det där. Man brukar säga att man stoppar in saker man har med om under dagen i sociala scheman. Man försöker förbereda, städa ur liksom, vad hör det här hemma? Vad var det som hände? På vilket sätt? Hur ska jag tolka det? Hur blir det nästa gång? Och så vidare. Hjärnan behöver återhämta sig, den behöver ladda upp inför nästa sociala situation. Och det är en väldigt viktig del i den kroppsliga återhämtningen. För det andra så har tystnaden med själen att göra om vårt själsliga välbefinnande. En god förberedelse kräver obruten tid och vi ska helst kunna förbereda oss utan att bli störda av andra inslag. För den Herrens tjänare så kan man tycka att det borde vara självklart med en stund på morgonen eller en stund på kvällen om det passar dig bättre. Som kanske är lite längre än en stund, om du förstår vad jag menar. Alltså en tid där du är tyst, där du lyssnar inåt, där du är stilla, där du lyssnar på Herrens röst genom ditt eget samvete och genom ditt eget hjärta. Morgonbönen, kvällsbönen, meditationen och eftertanken finns ju även i den sekulariserade världen, även om man inte relaterar det direkt till den kristna guden. Så den själsliga aspekten av tystnaden och stillsamheten är viktig. För det tredje så
ger tystnaden oss tid till eftertanke. Där återhämtar vi våra känslor, där kan vi i lugn och ro gå igenom återigen då, som sagt, vad var det som hände, hur kändes det, vilka känslor förmedlade jag ut till någon annan. Det har vi pratat om i tidigare avsnitt, att vi påverkar dem som vi pratar, samtalar med och som vi möter. Det kan vara i tystnaden som du analyserar och drar slutsatser, och där kan du vara med dig själv och med Gud. Men tystnaden är också lite jobbig, för det är där som vissa minnen kan väckas till liv. Plötsligt så minns du sånt som du kanske hade glömt, och en del kanske är obehagligt och en del är fint. Det som är obehagligt får du då tid att bearbeta, och kanske skulle vi må bra ibland av att gå igenom det där och söka i oss själva. Är det någonting jag skulle behöva göra upp med? Är det någonting jag skulle behöva bekänna eller kanske be om förlåtelse för? Om det är så, kanske är det i tystnaden som den helige Ande kan hjälpa oss och vägleda oss i hur vi ska hantera en sån situation. I Konungaboken 19 så läser jag om profeten Elia. Han hade ju kämpat en kamp på liv och död med Baals profeter, och han var helt slut, förmodligen både kroppsligt men framförallt mentalt, när han flydde upp på berget Horeb. Där beklagade han sig inför Gud, och då betjänades han först av en ängel, och sen så kom Herrens ord till honom. Och Herrens ord kom till honom inte genom en storm, inte genom en eldskrift, inte genom en jordbävning, inte ens genom en röst, utan det står att den kom till honom genom en stilla susning. Jag har själv varit med om många gånger att Herren har talat till mig genom en stilla susning. Inte alltid i hel tystnad, men ofta i tystnad. Det är som om tanken får nytt liv, som om tanken och känslan plötsligt infann sig som jag själv inte kunde uppbringa själv. Gud bor i samvetet, och han talar ofta till oss genom vårt samvete. Samvetet är inte alltid pålitligt, men den som har Guds ande i sig lär sig snart och tränar på att skilja Guds röst ifrån andra röster. Tystnaden är en stark kraft, och det verkar som att Guds ande får större möjlighet att komma oss nära när vi lär oss nyttja tystnaden. I Jesaja 26 så finns det en lovsång till Gud, och i den beskriver profeten hur det kunde vara för israeliterna. Han skriver så här, jag läser: Herre, i nöden sökte de dig. De utgöt tysta böner när din tillrättavisning drabbade dem. Man måste inte alltid använda ord i sin bön, och den tysta tanken kan vara en stark bön till honom som bor där i våra samveten. Det kan vara svårt ibland att disciplinera sig för den dagliga andakten, men varför inte börja då med tystnaden? Kan du avsätta en halv timme, en timme, 20 minuter, kan du avsätta det i tystnad, i meditation eller i tystnad inför Gud? Då tror jag att vi kan hämta väldigt mycket kraft och lärdom i det. I en tid som vår, där alla möjliga röster gör sig hörda och där medielandskapet brusar, trafiken brusar, allting snurrar runt och sociala medier stjäl massor med timmar av oss, så kan det nog vara dags att se över sin dag och göra Herren till Herre över dagen och till den tid som Gud har gett oss att förvalta. Men ni ska veta att tystnaden är en väldigt stark kraft som går att både bruka och missbruka. Det händer tyvärr att människor försöker tysta varandra. Och inte minst i religiösa sammanhang så kan en tystnadskultur breda ut sig. Som gör att människor inte längre vågar säga sin mening eller ställa sina frågor, ännu värre. Och där för rädsla för straff helt enkelt. Det är inte så vi vill använda oss av tystnad, utan vi vill att tystnaden ska vara någonting som stärker våran inre människa. Den ska hjälpa oss att lyssna, reflektera och säga ja till Gud. Att ta ansvar, att svara an. Jag utmanar tanken att det kan vara så att många av oss behöver återerövra tystnaden och lära oss att använda den på rätt sätt.
Tack snälla för att du lyssnade och vi ses snart igen.